Den svenska konstnären Henrik Håkansson intresserar sig för det icke-mänskliga i sitt konstnärskap. I flera av sina arbeten försöker han överbrygga och skapa en dialog mellan sin egen mänskliga sfär och det andra. Här ser vi 6 monokroma målningar utförda i en färg som konstnären har blandat själv. En monokrom målning är utförd i endast en eller flera snarlika nyanser av endast en kulör, och i det här fallet vitt. Genom konsthistorien är det många konstnärer som arbetat med just den vita monokromen. Den ryska konstnären Kasimir Malevichs målning Vitt på vitt gjordes redan 1918 och uppfattades då av många som en slutpunkt för måleriet. Via sina titlar refererar Håkansson även till en annan betydelsefull konstnär, den amerikanska konstnären Robert Ryman, som via sina många vita monokromer förenade både den abstrakta expressionismen och minimalismen. Färgen som Håkansson blandat och målat med på uppspända linnedukar innehåller socker, jäst, frukt och ägg. De fina texturer som vi ser i målningarnas yta är spåren efter när insekter av arterna blågeting, tyskgeting och vanliga getingar har ätit av den söta färgen. Vi ser alltså spåren av aktivitet, men blir då samtidigt varse insekternas frånvaro.